Han är det giftigaste Bollnäs har offensivt. Det viktigaste för Bollnäs här, det tror jag, att hitta intensiteten och bolltempot och göra det ganska snabbt. Ibrahim Hussein, boll direkt mot djupen mot Jakob Ahmed. Lindberg just ger över boll ut till comebackande, får man väl kalla honom då. Elias Borg har haft lite skadebekymmer här sista omgångarna i serien. Jonathan Bereket, väl ambitiös boll, bara skeppas upp och lite naiv där för målvakten Anders Alsing att suga in. Där börjar det blåsa sidled ganska rejält för spelarna här. Det kommer och går. Elias Borg är ju en enormt ambitiös ung spelare. De är 19 år, de här. Elias Borg på vänsterbacken och Abel Abraham på höger sidan. Lindsby långa bollen upp mot Ibrahim Hussein. För att bollens första tagits ut en ganska rejäl press. Oj, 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 det är dumt straff! Ibrahim Hussein går omkull och vi har straffblåsning. Ska ta och se om vi kan kolla på den situationen igen. Ta och se, vi ska backa tillbaka den och ger hela sekvensen. Ja, jag behöver inte ens titta på reprisen. Jag var... Stoppa Ibra Hussein. Bra initiativ i Ibra Hussein. Brorsan Hamode tar hand om det här. Hamode Hussein för Bollnäs och vi har 1-0. Bollnäs får en smakstart på matchen och det vinner i matchminut nummer 2. Hamode Hussein ger hemmalaget ledningen. En säker straff av Hamode Hussein. Han är en iskall kille och en drömstart såklart för Bollnäs. Som ju också såg pigga ut direkt i de första minuterna. Låg på hårt, har inte släppt upp gästerna i någon anfallsposition än. Och har redan ledningen med 1-0. Den här situationen påminner ganska mycket om en som jag råkade se igår kväll. När det var match ifrån... Championship mellan Queens Park. Oj, starkt där utav Kalle Ringström. Bollen insnett in bakom och där är rekryterat. Bollnäs är fullständigt ute och cyklar. Vigbyholm har utjämnat matchen. Oj, wow, vilken start. Det här lär vi kolla på. Inte kanske Abel Abrahams bästa ingripande i den här säsongen. Han har ju varit utomordentligt stabil, men där tappar han lite kontrollen och blir fysiskt övermannad, och när det har skett då finns det ju redan ett kraftigt övertag för Vigbyholm. Ja, det var det jag misstänkte. Det är nummer 7 som du pratade om, Peter, Samuel Uppstund, nyförvärv från Åtvidaberg, som kvitterar matchen. Det är alltså en minut mellan de båda målen. Ja, det är galet. Det är ju de två första, alltså det är matchens två första fullföljda anfall ger alltså två mål. Man undrar hur det ska sluta om det börjar så här. Jag trodde det skulle bli mycket mer tillknäppt än så, men Är full spätta framåt från båda lagen. Tufft läge för Bollnäs kanske framförallt det här, som får den där smakstarten och sen direkt åker på en kalldusch. Det får ingen snabb tid att... positiv injektion för gästerna här. Frispark då in från högerkanten, fyller man på ganska ordentligt framme nu. Bollen lågt slagen, dåligt slagen mot första delen ut till Andersson. Agge Bokasen upp mot Abel Abraham och nu är det säkert för osäkra skett ut den här till ett inkast. Ringström
Fint ut till Johan Sedendal Eriksson. Ja, det räcker ju med att titta på den här nummer 7, Samuel Öster, och förstå att det här är en nästa nivå. Här finns det power. Bra där utav Gäller Hjalmar det för Torgersson, nummer 15. Nej, efternamnet Torgersson ska man säga. Med Z. Andersson. Letar man långa bollen igen i Vigbyholm upp mot Ringström. Aningen för lång och inte helt lätt heller med solen i ögonen att plocka ner en sån här boll. Nej, det är ju inte det. Aggebo stenhård i ryggen där på Lindberg. Bollen upp mot framrusande Mohamed Diravi. Håller i och Borg emot sig. Får med sig inkastet. Ja, snacka om intensiv start. Nu gäller det ju för Bollnäs att hitta tillbaka till det här som fanns de första minuterna. Det ja, just blev ju ett blixtsnabbt svängning i det där eviga, det vi kallar momentum-historien. Den liksom Leffe Borgs bidrag till att det är sportspråket. Ja, det är ju ett ganska bra uttryck i och för sig. Det säger ju något om långt inkast mot straffrundan av Lindsmyr. Så studsar den tokigt för Abel Abraham. Hårt ansatt igen. Har det tufft just nu, bollen som inte alls får till ett lugna spel. Smäller det rejält mitt framför oss igen här. Ja, den är inte alldeles vacker den där. Abel Abraham ligger. Kan kolla på den där. Vad säger du, Peter? Alltså, det är ju kolla här. Tycker jag att det är, man brukar ju säga så här att om inte det finns något, det är lite oturligt också. Jo, men när man säger att det inte det finns ett uppsåt eller domare Håkan Modig ser till att bänkarna lugnar ner sig. Det har varit jag tror det är tränarna som är bäst på GR. Det verkar som om Tobbe Nilsson i Bollnäs, som ju är en hetlevrad tränartyp vid sidan, ofta hörs, ofta är aktiv, har fått skaplig konkurrens här. Ja. Spelet igång till slut då. Olsson rullar ut den där på Borg. Bollnäs behöver nog vila lite grann, äga lite boll och kunna känna att man har lite mer koll nu då. Sjölund fram och sätter press på Krig. Nu är det ja, känslan är att Bollnäs är i en lite svår period just nu. Känner att ja, det är definitivt ett tempo man inte stöter på så ofta i serien. Nej, men det har ju hänt då. Mohamed Diravi inlägg mot första stolpen undan av Lindsmyr. Skottförsök utifrån. Det är lite bara desperat och lite vingligt just nu. Det är väl det här Bollnäs har stött på några få gånger när man har mött just lag som Forsa BK och IK Franke. Och har ju ändå stått upp och gjort det väldigt bra. Just Franke-matchen, det här liknar den ganska mycket. Men det här betyder Bollnäs måste hitta den här nästa nivån. Agge Bokarsson, Andersson, suger ner, tar det lugnt. Tillbaka mot målvakten Kevin Lund som egentligen får känna på bollen första gången nu då. Ja, när han fick plocka ut den efter straffen, det är läge för bollen så att ändå försöka flytta upp lag och få lite koll. Men jag kan tänka mig att en spelare som inte har roligt just nu är ju Abel Abraham. Har inte kommit in rätt i matchen. Nej. I någon nation än. Haft det väldigt jobbigt på sin kant och det är inte väntat. Han har varit väldigt stabil. Men det är klart, det här är unga spelare. De har gått över förväntan. De kommer från Ljusdal. De har inte varit på den här nivån tidigare. Det är mycket nerver i det här nu. En helt
annan typ av anspänning. Och det är sån här match man ser hade... Simon Sigvarsson, han är kanske inte den snabbaste på en plan, men otroligt viktig med både tyngd och rutin i en sån här typ av match. Han är en spelare som kan sätta tempo lite mer. Kommer. Framförallt kanske attityd hos en sån som Sigge Sigvardsson. Han hade ju älskat att ha kamper mot de här. Så det var en väldigt tråkig jobbspost faktiskt för Bollnäs i det här sammanhanget. Nytt inkast, så bemannar man lite grann i straffområden och kommer ett långt kast från vänsterkanten. Ja, det är ett långt kast. Bommas ju ganska rejält och så är det en tuff satsning in i straffområde. Ja, ändå bra. Väldigt bra att Jens Olsson är precis på rätt plats där. Och den attacken han är utsatt för är ju en given frispark. Så det var... Jonathan Bereket. En spelare som har tagit plats i år i Bollnäs på allvar. Lindberg sätter vidare mot Jakob Achmer. Lindberg igen har han stressryggen på framhållet. Fint dum. Mot Lindsmyr av alla som smyger från sin defensiva mittfältsposition. Ja, väldigt fin tanke. Fint gjort av Krille Lindberg där. Bra gjort av Lindsmyr också. Komma på den ytan. Det var nog inte så jättemycket som fattas om han kunde ha fått ner den där bollen faktiskt. Bollnäs klart bästa läge får vi väl kalla det. Kanske mer än chans. Jobbar man lite hårdare fysiskt. Bollen får frisparken emot sig. Bra läge igen då för Vigbeholm att flytta upp. Har ju visat sig. Det visar sig känslan hittills att man är ganska tung på första situationer. Ja. Det känns som ett väldigt starkt och explosivt lag. Torgersson, långa bollen in mot straffområdet igen, ut mot Alsing som nyper den här bollen. Borg, långa bollen upp mot Hussein Ibrahim Hussein, han är onside, ingen offside. Där kommer till slut en blåsning. Dubbelkolla vilken repris det var jag satt. Det var den. Smällen på Abel Abraham. Kevin Lundahl. Lång boll hissas mot offensiv straffområde. Olsson vinner inte den mot Sjölund. Alex Markart Molino med nio där hinner inte på den halvt förlupna bollen. Bollen står, kan rulla igång. Man lanar en tendens i varje fall Bollnäs börjar få lite mer ordning. Inte fullt lika uppstressade längre. Nej. Men det är långt ifrån det vi brukar se. Det är en bit kvar onekligen. Men det var ju en väldigt skakig period just efter Vigbyholms snabba kvittering. Så kände man verkligen hur hela laget vacklade i det som hände där. Och att Vigbyholm fick så mycket energi. Och tror att Bollnäs ska vara ganska glad att det står 1-1 just nu. Dirave via täckande försvarare. Vi har matchens första hörna. Inlett pick där nummer 10, Mohamed Dirave. Alltså här, det här känns som farliga lägen. Alltså, Vigbyholm har stora, starka spelare. Hörnan har kommit lågt slag mot första stolpen. Hussein springer ifrån bollen. Andersson läser den. Petter Andersson, nytt inlägg mot bortre delen. Bakdelen av målet. Kolla på det. Ja, du hann inte se den där riktigt. Alltså,
Det är ju också väldigt, ser vi nu ett exempel på igen vilken framgång Vigbyholm har med den här höga pressen och hur svårt Bollnäs har att lösa det här problemet. Ringström skakar fram nyhörna. Det är ju en kraftfull, väldigt kaxig och en taktik fylld av, ett lag fyllt av självförtroende som åker till borta plan och bestämmer sig för att sätta den typen av press. Där kommer hörnan inåt första delen av stolpen undan Bollnäs. Nytt läge i skott mot. Den är inte dum. Tokig den där. Peter Andersson tycker jag har börjat den matchen väldigt excellent. Han är med i mycket och gör mycket med fin kvalitet. Se bollen kommer ut där igen så provar han faktiskt. Det är ingen inlägg. Det där är faktiskt ett skottförsök. Aj, där. Så när han prickar bort det krysset hade ju varit. Nu har vi läget. Han är onside. Kristoffer Lindberg. Och han bränner det läget. Bollnäs-spelare som ligger i spel går vidare. Bollnäs kvar i offensivt tryck. Borg. Hussein uppe på benen igen. Beriket. Provar skott där utifrån. Vi tar och kollar på läget igen. Lindberg fri alltså. Jättebra. Fin vändning av Bollnäs. Jättefin stickare fram till Krille Lindberg som ju... Sjölund ser ni farten. Dagens klenaste rensning får vi kalla det där. Ja, men det var nära ögat. Men det var ännu närmare ögat när Krille Lindberg hade sitt läge. Alltså han kommer att gräma sig något förfärligt om det visar sig bli ett avgörande. Återigen Samuel Östlund som trycker på kommer vara... Kommer alltså inte att bli jättemånga lägen tror jag i den här typen av match. Och då får man det där läget, Kristoffer Lindberg. Ja. Det måste ju vara mål. Men det är en bra räddning också, det ska vi ge. Kommer ut fint där. Kevin Lund. Men det känns som första kvarten har hänt mer än vad jag sett på de senaste tre fotbollsmatcherna sammanlagt. Det känns som en hel match i en kvart där. Och det är ju så älskvärt. Det finns ju så mycket drama i det här. Så bra defensivt jobb av Anton Kring. Det där är hans stora styrka tycker jag. Att han gör såna bra värderingar. Han vet precis vad han måste göra i varje given situation. Spelar inte över eller gör inte för mycket av någonting. Utan... Det här Bollnäs måste ha lite mer av. Mer boll på en sån som Hamoud Hussein som kan hålla i lugna. Hålla någon sekund extra. Det man kan säga så här långt att det har kanske varit lite, för Bollnäs del, lite för lite spel som har gått igenom just Hamoud Hussein. Han har inte riktigt kommit in i skeendet här. Jakob Ahmed ut och stöd fint där. Jonathan Beriket håller undan för Sjölund, vänder och vrider fint. Lindsmyr kommer bollen ut mot Jakob Ahmed, svår sån, fan in den. Jakob Ahmed, Lindberg på djupet. Och han får inte med sig, bollen hålls i spel. Hussein. Han får, nej. Slänger sig, kastas efter bollen, hänsynslöst Hamoud Hussein. Lindsmyr provar någon som liknar ett skott. Tuffa tag. Och det är väl också Peter när man ser just den där situationen, Hussein kommer där. Han är så stor och stark så han faller ju inte naturligt om en liten knuff där. Nej, hade Jakob Ahmed kommit där så hade han flugit som en liten silkesvante och då hade det förmodligen kunnat bli en frispark. Men det blir det ju inte när Hamoud Hussein som är en bulldozer på fotbollsplan kommer forsande. Andersson löser det där fint mot Diravi. Markat Molin passar fel. Oskar Lindsmyr har hittat in bra i sin roll här. Långa bollen upp mot Lindberg. Jakob Ahmed lite sen in i pressen där. Markat Molin.
Bollen tillbaka till Alsing. Löser man ändå fint i hemmalaget. Kommer ur Vigbyholms första press. Ja, det måste ju funka. Det måste börja hitta de här ytorna sen. Men Abraham måste ju upp genom första pressen först. Kan jag faktiskt förstå Jakob Ahmeds frustration där faktiskt. För det var såklar inspar eller inkast för Bollnäs. Ja, det var det. Nu har domare Modig fått. Och snart har nog Bollnäsbänken skriker klart, jag tror. Snart är det ligger någon lurig till att få lämna Stefan Hansson eller Tobbe Nilsson nu. Bollen i spel igen då. Smäller igen. Ja, lagt en hög nivå, domare Modig. Tycker jag i och för sig är ganska bra om den inte blir för hög. Så det Sein får fram bollen ändå. Ringström stark i defensiven. Ahmed knuffas ganska rejält där. Tar och kollar på förra situationen här. Sjölund har markat Molin med sig på språk. Kan han komma till skott där utifrån också. Vi är försvarare och vi har matchens tredje hörna då för Vigbyholm. Och det fortsätter svänga och fara, Peter. Ja, verkligen. Ja, det är oerhört underhållande det här, tycker jag. En lödig kvalmatch. Precis på den nivå man hoppas och förväntar sig. Ser ju också här när Bollnäs tappar boll, när Hammodi inte fick tag på den här. Så det tog två passningar, så var Vigbyholm framme i det här läget som gav hörnan. Långslagen hör den här gången. Nickförsök från Marcus Aggebo Karlsson. Ahmed Abel Abraham håller bollen i spel. Bra där utav Jonathan Westman, nummer 4. Inlett säkert och stabilt här ute på vänsterkanten. Här är lägen. Jakob Ahmed. Inga alternativ för. Kommer långa bollen mot Jakob Ahmed i nästa läge från Lind som nickas in rakt i famnen på Kevin Lind. Lund. En generell känsla så här efter en halv halvlek, det är att att Bollnäs med boll blir lite mer fundersam, medan Vigbyholm känns som att de hela tiden vet exakt vad de ska göra och gör det. Hussein kliver in resolut mot Johan Sedendal Egeriksson. Väntar in alternativ på där utav Jonathan Bereket. Sätter fram det där mot Lindberg som inte får någon ordning på sina fötter. Vi har hörna för Bollnäs som vi samtidigt kollar på. Det här fina defensiva jobbet från Hammodi Hussein. Vänsterhörna kommer för Bollnäs då, slås av yngste bror Ibrahim Hussein. Här har ju också Bollnäs några fina pjäser att skicka upp i Anton Kring och Jens Olsson med bra längd och bra nick. Hörnan, tätt slagen undan utav Vigbyholm.
Hussein lite passiv där när han ska ut mot bollen. Alsing ut. Sätter ut den där till ett inkast. Snyggt gjort av Hamoud Hussein, för hjälpet av Bereket. Bollen ut till Abraham. Ahmed har Westman i ryggen. Simon Andersson. Karlsson, Aggebo Karlsson skulle vi säga. Torgersson, och så tappar man boll. Känslan just nu är väl att bollen sända börjar få ordning på sitt spel mer och mer för varje minut som går. Vågar hålla i och ta det lite lugnt. Den första anstormningen har bedarrat här. Ringström. Hussein släpper tillbaka till Bereket. Ut till Borg som testar skott där. Lite för blekt men bredsida från det avståndet. Kring. Snubblar på sina egna fötter. Fortsatt lägger då för Vigbyholm. Sjölund. Gundarna Wolfsson. Hussein. Ska man inte riktigt flytta upp laget i Bollnäs? Nej, det är en bit kvar till att börja ställa lite mer allvarliga frågor här. Känns så här långt som vi ändå får konstatera att det är lite plus för Vigbyholm i halvleken. Hussein håller undan för Ringström. Slut får han med sig en Jag vill också komma ihåg i det här sammanhanget, för er som jag har hunnit glömma det, att oj, livsfarlig boll från Abraham, och det är mål igen. Bollnäs ställer till det på det absolut grövsta sättet. Ledning 2-1, Vigbyholm. Det där kan vara, man brukar snacka om att man slår indianare. Ja. Döm själva. Frispark slås rakt i skapet på Markart Molin som studs, får med studsen med sig in i mål helt enkelt. Vi kan ta och kolla på den här igen. Det är inte något motlägg här, minns jag. En boll som, ja, via studsen på försvarare också, går i en båge över Anders Alsing, ja, i Bollnäs målet, och vi har ledning 2-1 för Vigbyholm efter en av de sämre grejerna jag sett Bollnäs göra på år och dag faktiskt. Det kan man nog säga, att vi kanske inte har sett någonting liknande sedan Bollnäs spelade division 4 för 15-17 år sedan, vad det nu var. Nej, det får ju inte hända i en sån här match. Det är bara att konstatera. Det är en freak accident och en och återigen har man han var hyllad under säsongen, Abel Abraham, men idag så har han kommit in snett i matchen, ja, och det är inte så lätt att reparera heller när man hela tiden möter så här pass bra spelare. Det finns ingen rast och ro och vila någon gång när de kommer i Vigbyholm.
Det är väl alltså nästan gränsfall här, att jag skulle tycka att tränarduon Stefan Hansson, Tobbe Nilsson ska fundera på ett byte på högerbacken, för att det här har ju... Byta kant kanske på Borg? Ja, möjligen. Men jag tror att han är dessvärre väldigt stukad nu, Abel. Han vet ju om att han har varit involverad i mycket som inte har varit bra här. Båda målen. Exakt. Så att... Kommer han just här. Sjöl under ryggen och så... Det är ju inte heller någon riktigt bra aktion. Den är liksom en, det är ett fel beslut och nu har han lämnat hela sin... Nu är det öppna spel. Allsing ute på vingen igen. Här kommer igen här. Alex Markant Molin och han sätter 3-1. Vigby Holm tar ett jättegrepp om den här matchen efter en ny superblunder av Bollnäs. Ja, det här var nog de olyckligaste minuterna i Bollnäs fotbollshistoria på väldigt, väldigt, väldigt Alltså, länge. Ut på vingen och Alex Markart Molin gör sitt andra raka mål inom loppet av ja, 2 minuter. Vi har ställningen 3-1, Vigby Holm. Och jag förstår Bollnäs att de samlar ihop sig här efter dryga halvtimmen och... Ja, nu är goda råd dyra. Det är... Ingen aktivitet på Bollnäs-bänken, ska tilläggas. Jag tror att det är lite chockat. Ja. Ja, det är ju väldigt olyckliga sekvenser där. Det är ju en sak om det här skulle hända i en seriematch som kanske inte har så stor betydelse, men att det ska hända i en första hemmamatch i ett kval till division 2, det är, känns ju onekligen ödesmättat. Smäller det igen alldeles nere för oss när Jakob Ahmed kommer in lite snett. Känns ju som att det här är en nog tuff motståndare utan att man ska så att säga bjuda på någonting i onödan. Ja. Petter Andersson fick order om att sätta en... Pitcha in den här bollen mot straff om straffpunkten. Den sitter ju ganska precis i längd också där. Undan av Bollnäs och Borg går i backen i närkamp med Sedendal Eriksson. Andersson bara in i den bollen på chans mot Sjölund. Det är det primära för Bollnäs i det här läget såklart, att komma ihåg att det finns en returmatch också och att det är mycket kvar av den här matchen. Men det primära är att få stopp på blödningen och kanske försöka jobba sig tillbaka in i matchen. Men där var han offside hur som helst, Jakob, så att det är ett oerhört tungt läge för Bollnäs, men ja. Ja, så det är också regler som gäller nu, tror jag, att det är en funktionär som står upp, resten måste sitta. Birket ut mot Borg, så orkar man inte riktigt, man vågar kanske inte fylla på heller. Ja, det är ju en svår avvägning nu, ja. Man har märkt vad man ställs emot och så ska man försöka hitta egna mål och våga gå fram, men inte heller tappa. Det är ju tydligt hur bra det här laget Vigby Holm är på att ställa om fort och komma till farliga lägen, så att ja, jösses, svår balans. Simon Andersson lägger ut ett nytt inkast, Bollnäs. Tyvärr då, så nu har vi ju, det blir ju väldigt mycket, men vi har ju också så att säga berättat hur duktig Abel Abraham har varit hela säsongen. Han har ju varit grym och
olyckligtvis då så gör han sin sämsta halvlek på en hel säsong här. Det var ju också hans lite illa riktade offensiva framstöt här när han går rakt in i trafik som så att säga startar den här kontringen som ger tredje målet för Vigbyholm då när det är... Nu har vi skadad spelare och jag tror det är Hamoud Hussein, men han är uppe på benen igen. Ja, det ska det var inte så farligt. Ska mycket till och fick en minut att gå lite lugn och ro och vila. Sen får jag passa på med om ursäkt också. Jag kallas nummer 7 i Vigbyholm. Jag kallar han för Samuel Sjölund hela matchen. Han heter Samuel Östlund. Jaha. Tror jag. Ja, det är bra om vi får till det. Så kan det gå ibland. Samuel Östlund, ingenting annat. Frispark, Bollnäs då in från vänsterkanten. Skulle ju vara mumma för hemmalag att få med sig någonting in i paus. Hårt slagen rakt i famnen på Kevin Lund. Lindsmyr, fint hemjobb där. Abraham bara skeppade vägen undan. Westman ut till ett inkast. Vi kollar på den här frisparken igen. Hårt slagen, inga problem för Lund i Vigbyholm-målet. Ringström. Fint utav Sedendal Eriksson. Passerar bara enkelt. Bollen fram till Östlund. Och så halkar han omkull. Så blir det Hanstra när han ramlar där. Ja, det var ju... Återigen, det vi såg det ju igen alltså. Det går så fort och det blir... Det hettar till direkt. Alltså, det är precis på vippen att hemmaförsvaret kan hantera de här situationerna och blir ju väldigt jobbigt i längden om inte man har ett mer etablerat eget offensivt spel också som kan... Ringström. Hussein, finns det ändå lite yta att jobba på där? Borg. Murav ut och Dirav ut och känner på honom. Berket hela vägen hem till Alsing. Starkt där av Sedendal Eriksson mot vinner bollen mot Kring. Ringström fortsatt stark, nummer 19 i Vigbyholm. Lindsmyr bara undan. Båda lite smårädda för bollen som kommer där högt. Hussein. Väntar in långlöpningen från Lindsmyr. Bara undan av Marcus Agnebo Karlsson, inkast Bollnäs. Klockan den tickar upp mot 40 spelade minuter, Peter. Och ja. Tips från coachen, det kan vi ta när det är dags för halvlek kanske. Vi gör det. Eller vill du börja? Har du någon gårdisk lösning att fundera ut? Vad ska Bollnäs egentligen göra? Nej, men det var ju som jag var inne på tidigare, det är ju en jättesvår balansgång som laget är inne i nu. I en situation i ett kval där man vet att det är en retur.
det kanske är lika viktigt här. Mål på att, bortaplan, mer värda. Nej, men det tror jag inte att det är så längre. Är det inte så längre? Jag tror att man har, jag har inte, ärligt talat, inte riktigt tagit koll på det där. Men det där är ju, nu ska vi se på det här. Jakob kommer i ett bra läge här ändå. Väldigt svåra vägen och Westman, ja, det är stensäker i sin försvarsspel. Ja. Försvarsspel igen av Vigby Holm. Nej, men det här har ju försvunnit internationellt. Och jag är sammanlagt bara helt enkelt nu då? Ja. Jag är på det spåret. Ganska övertygad om att det här med borta mål räknas dubbelt är ute ur spel. Men det kanske vi kan ta reda på, ja, rent av i par. Känns ju lite fattigt att vi inte ska veta det här nu, här och nu. Men jag pratade med tränaren Tobbe Nilsson om det här. Och han visste UEFA så borde det duga här. Ja. Det har väl någonstans hela tiden känns lite, tycker jag personligen, lite sådär konstigt med det här borta mål räknas dubbelt grejen. Östlund. Men om vi förutsätter att det inte är så, då är ju då ändå, alltså 1-3 om det här skulle stå sig, ju en jobbig start, men den är ju inte omöjlig på något vis. Nej, så är det ju. Däremot så kan det ju inte få bli, det kan ju liksom inte fortsätta. Bollnäs måste ju vara kliniska resten av den här matchen. Inte släppa några fler mål. Och försöka jobba sig fram till egna lägen att göra mål också, såklart. Men det går ju liksom inte att satsa allt på det. Det här är ju inte en vinna och försvinna match. Och det är perspektivet. Nej, och ska vi vara ärliga så här är det. Det är Lindbergs friläge och det är straffen. Sen har man inte skapat någonting. Nej. Det har varit några goda intentioner. Några sådana här lägen som har varit på väg att kunna bli någonting, men i praktiken väldigt mycket mindre än vad Vigby Holm har kunnat hota med. Det är en hel del med det. Så helt enkelt måste Bollnäs upp ett snäpp, och jag skulle kunna tänka mig här att man ändå skulle kunna vara fundera på något byte för att förändra någonting. Jag är lite orolig fortfarande för Abrahama och hur han mår efter en sån här halvlek. Jag skulle kunna tänka mig att Martin Nilsson skulle vara ett bra alternativ att flytta in där. Bra boll, bra spel så långt. Vaket av Lund ut och avstyr. Ja, men det har vi sett för lite av i Bollnäs när man sätter passningarna på det sättet och kommer till ett snabb offensivt hot. Det var inte jättelångt borta där. Hussein ska åka fram matchens andra hörna för Bollnäs. Från högerkanten ska den slås och det är Elias Borg som kliver ut för att ta hand om den bollen. Här skulle jag då kunna efterlysa riktiga vikingatakter hos hemmalaget där man ger sig tusan på att det här ska bli någonting av det här. För det här är ett viktigt läge. Hörnan passerar hela vägen ut på andra sidan Lunds målet. Sätter igång spelet ganska snabbt, bollen ut mot Sedendal Eriksson, har Ibrahim Hussein i ryggen för hjälp av Ringström. Torgersson, svår boll, Berket med på den. Så det är extremt svårt att hitta de här luckorna hos det här försvaret. Ja, det är tätt. Borg. Alltså ett lag som har hållit 10 nollor i en serie som Norra Svealand. Ja. Det är inget man skämtar med. Svår boll från Olsson där till Abel Abraham, stackaren. Ska man titta just på bollen egentligen, de
de man skulle kunna säga ändå kommer undan med heden i behåll, så är det Linsmyr, Bereket, F-mittarna. Bereket framförallt har ju varit riktigt bra här i första halvlek. Ja, Hamoud Hussein jobbar lite, även den som försöker lite kreativt. Annars har det varit lite anonymt. Ja, jag håller med om det. Även om jag tycker att Hamoud inte har kommit in, tycker jag riktigt... Lite för lite boll på Hamoud. Jag skulle vilja se mer boll på Hamoud. Ja, han är ju ren. Han är fri. Han har inte särskilt mycket bevakning på. Så där blåser Håkan Modig av den första halvleken.